31.58. Ingrid simmar 120 meter parallellt med den rätlinjiga stranden. Och vi kallar den här som är stranden. Så. Därefter simma. Och sen hon skulle simma parallellt, ser vi. Så. Därefter simmar 120 meter. Därefter simmar hon 50 meter vinkelrätt. Alltså vinkelrätt där. Oj, kär. Det ska vara rakt. Oj, det går inte. Hoppas att jag... Vi får se om jag kan ta bort dem. Okej. Hoppas att jag kan åtminstone lite rakare i alla fall. 120. Jag säger rättvinklig där. Vinkelrätt är det. Utifrån stranden. Nej, ut från stranden. Förlåt, det var inte... Det är inte alls på det sättet. Ut från stranden. Okej, okay. Så. 50 meter. Och sen... Där, och återvänder därefter kortaste vägen till utgångspunkten. Så hon återvänder på det här sättet. Så har vi. Vad blir det då? Det vet inte vi. Om jag tar bort den. Nej. Och så skriver jag 120 här. Meter. Det här vet vi inte. Ingrid simmar med hastigheten 25 meter per minut. Hur lång tid tar simturen? Så det måste vi först veta x där. Så om vi har x upphöjt till 2. Är lika med 50 upphöjt till 2. Adderar det med 120 upphöjt till 2. Så har vi x upphöjt till 2 är lika med 5. Det är 2500. Och sen 12, 144. Och sen x upphöjt till 2 är lika med 0, 0. Och sen 9, 6, 169. Så. Så x upphöjt till 2. Nej. Bara x nu. Är lika med. 169 är 13. 130. Och det passar därför det ska vara det längsta. Meter. Och hela simturen är 130. Adderar med. 120. Adderar med 50. Är lika med. 250 plus 50, 300 meter. Om man simmar med hastigheten 25 meter per minut. Kommer ni ihåg SVT? Här. SVT. Vi ska ta tiden. Så tiden är... sträckan, alltså 300 meter dividerat med hastigheten som är 25. Så har vi 300 dividerat med 25. Så har vi 12. Det tog 12 minuter.